jag har jobbat med det här stolkprojektet i 4 år nu, den första etappen, och vi rullar igång nästa etapp nu. Ni som är tekniker, det är en proxyserverlösning egentligen, där vi ska autentisera identiteter. Vad nu en identitet är för någonting. Men jag tänkte vi börjar med den där lilla mentometersvängen bara för att se, finns det en intresse av att jag fortsätter här? Första frågan är om vi ser i vanliga pappers- och resande världen, alla sticker ur landet ibland, så är det 3 varianter. Jag vill kunna legitimera mig med mitt vanliga körkort, CCD-kort, när jag är utomlands. Jag har legitimerat mig på det här sättet utomlands, eller jag skulle inte vilja använda det utomlands. Ja, det är rätt intressant alltså. Det är en del som inte vill, det är kul. Vi tar nästa fråga. Om vi vänder på den elektroniska världen, vi har en e-legitimation och så ställer vi i princip samma frågor. Jag vill kunna legitimera mig med e-legitimation mot tjänster i ett annat land. Jag har gjort det redan, eller jag vill inte göra det med min e-legitimation. Får vi se om man ska fortsätta eller inte? Ah, vad skönt. Då kör vi 20 minuter till. Det här gör vi i land i Sverige idag. Vi kör våra e-lägg, vi kör mot skatteverk och kommuner, och vi kör mot banker, vi kör mot lite av varje här. Och det här är någonting som vi har hört idag, som man gör likadant i Danmark, har vi fått veta, man gör det i Norge. Vi kan ana att det finns länder utanför Norden där man gör på det här sättet. Så det finns en hel mängd länder som gör det. Praktiskt taget alla länder i Europa, inte riktigt alla är där ännu. De som är mest på hugget är de gamla östblocksländerna. De nya länderna inom EU i alla fall. Utan vad vi ser nu, vi måste kunna förbättra det här så att vi på något sätt kommer över de här gränserna. Och då kom det här första stolprojektet in för 4 år sedan nu. Där vi skapar en möjlighet att jag sitter i ett land med min e-legitimation, jag går in på en tjänst i ett annat land och jag blir identifierad och autentiserad på ett traditionellt sätt för att den tjänsten kan lita på att jag är jag. Där gör man, om vi ser lite, ska se, det finns en pekare på den där också. Jag sitter här uppe i Sverige. Jag är nere i, om jag inte minns fel, så är det Portugal det där. Jag är nere på en tjänst i Portugal. Och så säger den, förutom, var snäll och identifiera dig. I Sverige så skulle den fråga, var du fått ditt ID från? Nu skulle jag fråga, har du fått Nordea, Telia eller BID? Här kommer det till en fråga, för de har fått en liten modul i den här servern för att klara det här. Då frågar de, från vilket land kommer du då? Och då svarar jag ju där nere att ja, jag kommer ifrån Sverige. Och då går vi därifrån till den första proxyservern. Det står alltså en proxyserver i varje land som är nod. Och den kan prata med, eftersom det var Sverige jag skulle till, den kan prata med den svenska servern. Här nere hos serviceprovidern så har man skickat ett samhällsmeddelande och sagt att det vi vill veta är, och så listar man vilka uppgifter de vill veta om mig. Attribut egentligen. Och de skickas med upp. När vi kommer upp här så går den ut, ber användaren tala om var du har fått ditt ID-kort ifrån. Det är vår traditionella standardlösning vi kör i Sverige, som vi är vana vid, och det görs via den här proxyn då. Den går sedan ut och kontrollerar legitimationen på traditionellt sätt. I det fallet vi gjort nu i Sverige, om man begärde fullständigt namn, vilket man gjorde den piloten vi körde, då går man även ut till SPAR för att komplettera och vara säker på att det är fullständiga namnet som lämnas, som då fungerar som attributserver. Sen så visas svaret upp för medborgaren, för han äger sin information, och frågar, kan vi få släppa det här vidare till det andra landet? Det där styrs av lagstiftning i vissa länder. Vi fick inte hoppa över det steget. Och det är ganska bra, det är för så man ska göra. Och sen så går samhällsmeddelandet tillbaka ner hit och tillbaka hit ut. Och då kan jag bli insläppt i tjänsten, förutsatt att, vi talar om LOA förut, Level of Agreement, att det var tillräckligt hög nivå på det ID-kort som jag hade, eller den e-legitimation jag hade. För det låg också med i frågan här nerifrån. Hur stark autentisering begär de? Det där räckte inte, jag sa den här LOA. Naturligtvis, vi har gjort ungefär som vi har sett. Vi har hört talas om det tidigare här.
Kantar, alla möjliga. Det här som vi har gjort vad det gäller nivåer på LOA. De här fyra nivåerna känner ni igen. Det är ungefär likadant beskrivet. Vi började för 4 år sedan med det här. Vi hade det i produktion för 2 år sedan. Så vi kunde inte sitta och vänta på massa is och standard och annat. Det får vi komma till nu. Utan alla de här länderna fick utifrån en modell som var skapad och som liknar de här andra väldigt mycket. Men skapad inom Stork fick alla länder se till att deras utfärdare mappade in sina e-legitimationer mot det här beslutsträdet. Och de svenska e-legitimationerna, där valde leverantören att det var nog nivå 3 som var den som vi verkligen nådde upp till. Nivå 4 tyckte man inte riktigt man var beredd att satsa på. Och det betydde sen då att varje land samlade in all den här informationen. Man gjorde en self-assessment där man beskrev hur det såg ut, vad det fanns, vilka legitimationer man stödde, hur produktionsmiljön ser ut och så vidare. Och så fick övriga länder ta del av den här självdeklarationen för att säga att ja, vi tycker att svenska self-assessment den är helt okej, så vi litar på Sverige. Alternativet hade varit att vi hade gått till avtal mellan alla länder. Ska vi skriva ett avtal mellan länder hur vi litar på varandra? Då är det en regeringsfråga i varje land. Och då kunde vi glömma vår tidplan i varje fall. Då hade vi legat på 3 år ungefär. Alternativet hade varit för ett EU-direktiv. Då hade vi legat på 5 år. Antagligen, eller 3 år kanske också. Utan nu löste vi det på den här pragmatiska vägen. Däremot har vi sedan lämnat det här vidare till EU-kommissionen att ta nästa steg för att få en starkare legal grund för förlitandet mellan länderna. Här ungefär är vi idag. Vi har en PEPS-nod i varje land. Det var, tror jag, var 15 länder som var igång för några månader sedan inom Europa. Alla de här länderna har sin PEPS-nod. Man har olika tjänster som är kopplade till den. Det Sverige har varit med och kört det är något som heter Change of Address eller Address Declaration. Som ni för övrigt kan gå in och prova själva om ni tycker att det är roligt. På skatteverket.se så går man in på e-tjänsten och tittar, så står det Address Declaration. Det roliga där är att gå ner och titta på de andra länderna. Gå in i Portugal och se hur det ser ut där. För det finns länkar ner till de andra länderna. Den kostar oss 30 euro varje gång, så gör inte det för ofta. Cirka BC står det där uppe, är det bekant för någon? Det är EUs plattform för informationsutbyte för många projektdeltagare. Den kan nu, där har man använt de lösenord tidigare. Där kan man nu komma åt den via den här Stork med sin vanliga e-legitimation. Man kommer även koppla på IMI som är ett informationsutbytesystem inom Europa. Tanken är att koppla på ETS, det Emission Trading System, heter det, utsläppsrättshandel, för att komma in i det systemet. Så det här växer. EU räknar vi med att kommer växa med 5-10 tjänster per år ungefär nu. För det här är väldigt viktigt för EU att det här ska fungera. I Sverige så har vi bara den här adresshandelsen tillgänglig idag som tjänst, men vi räknar med att det kommer flera e-tjänster i Sverige som ansluter till det här. Som ser vitsen med att ha utländska användare som kan identifieras. När projektet slutade här så lämnade nu i dagarna, alltså Stork 1, så lämnade vi över det till EU-kommissionen, något som heter DigitISA, för förvaltning. Förvaltning och vidareutveckling. Och där kommer det bildas en typ av styrgrupp, samverkansgrupp, någonting där länderna är med och styr fortsatt utveckling av det här. Det finns naturligtvis testmiljöer framför alla de här produktionsmiljöerna på traditionellt sätt. Och det där är lite viktigt, för att ska vi ha igång nya tjänster så måste de ju få börja testa innan de kan springa, så att säga. Sen så kom ju Stork och levererade in till DigitISA. Den där lilla röda fågeln där nere. Och då måste ju de skaffa sig en teknikpartner som stöttar dem i att förvalta Common Specifications och Common Code, som är det som är leveransen ifrån Stork, förutom QA-modellen. Förlåt? Ja, telefonen här. Ja, det är den som stör. Okej. Okay. Jag hör att du surrar lite där. Glömmer jag den där?
Den här teknikparten håller de på att upphandla just nu, så den finns inte riktigt ännu. Men det som kommer hända i nästa steg när det här, förlåt, nu är vi framme i april ungefär tror vi, att då bör de ha kommit på plats. Det som händer i nästa steg är att från produktionen här uppe, när alla länderna som är med kör sina piloter, det är en annan som surrar, ja, kör sina piloter, så kommer man ju få lite feedback också. Det kan vara versionsuppdatering, allting här bygger på öppen källkod. Men även där så kommer det versionsförändringar och uppdateringar. Så det kommer komma lite signaler ner att man måste göra någonting åt Common Code, Common Specifications, patchar vad det blir för någonting. Och då får ju kommissionen gå till sin teknikparter som gör de här ändringarna och som sen skickar ut dem till alla PEPS-noderna så att man kan ta uppgraderingssteget. Ett ganska traditionellt sätt att hantera system. Där är vi någonstans till hösten, senhösten, kanske vinter någonting. Men det var det första steget, det var att identifiera fysiska personer. Men det räcker ju inte, utan då går vi vidare. Om vi ser kartan här, det som är blått där, det är de som är med i nästa etapp här. Jag kan bara säga att allt som står i fetstil till högre länder, det är de som är med i stork i någon tappning, stork 1 eller stork 2. De som inte är fetstil, de har inte kommit med. Tyvärr är Danmark inte med till exempel. Danmark har varit på väg in och Norge har varit på väg in flera gånger, men det har inte riktigt blivit så. Men det är 21 länder tror jag räknar till. Så att det är väldigt stor bredd i det här. Och väldigt många som satsar på att göra någonting här. Där var vi alldeles nyss. Sen så kommer, kan jag säga här, stork kommer då i etapp 2. Börja leverera något nytt här. Och det nya kommer handla om att hantera attribut. Attribut som på något sätt kompletterar min identitet. Vad har jag för befogenheter, roll, ställning, vad det nu kan vara för någonting. Men det kommer även hantera delegering av mina rättigheter och fullmaktsgivning. Jag ska kunna ge fullmakt till någon att göra något. Ska jag lägga min telefon ännu längre bort? Ja, skitsamma. Det betyder att när vi bara pratar attribut här, vi pratar om LOA nyss, kvaliteten på den här identifieringen. Vi måste ju i Stork 2 skapa någon motsvarighet i det för attribut. Hur trygga är attributen som lämnas? Hämtas attributet från Bolagsverket så kanske vi kan vara ganska säkra på att åtminstone inte felaktigt. Hämtas det från idrottsföreningen så kanske vi inte kan lita så mycket på det. Så på något sätt måste man hitta en kvalitetsstämpling av även attribut. Vi kör igång två piloter där Sverige är med. En på universitetsområdet och en på hälso- och sjukvårdsområdet. De kommer vara attributleverantörer på sina områden för de tjänster som de är med i. För de kommer alltså sparka igång e-tjänster här. Jag kommer att säga lite mer om dem alldeles strax. Men de är både med och kör piloter med sina tjänster och de är piloter med att distribuera eller hantera attributförfrågningar. Och vi räknar ju med att de här attributen levereras i samhällsform. Och då kommer ju sen den här utvecklingsdelen här borta börja leverera nya moduler som ska in i den här miljön och som ska upp i testmiljöerna och som efter test ska kunna driftsättas för att köra piloter. Piloter, det är alltså tjänster i verklig miljö. Det är inga påhittade låtsastjänster utan det är alltid i verklig miljö. Och där är vi någonstans lite senare. Piloterna ska gå i ett år. Och det är alltså projektet börjar så de närmaste 2 åren är utredningar, förberedelser, utveckling, grundläggande tester. Och om 2 år ska piloterna i verklig miljö kicka igång. Någonstans 2014, 2000, något sånt där. Och sen ska de gå i ett år. Och sen finns det 2 andra piloter, en på bankområdet och en på business registry, alltså affärssidan. De här piloterna kan jag bara säga några få ord om. På e-hälsosidan så ska man en
person kunna ge fullmakt åt en läkare till exempel när han är i utlandet på semester och blir sjuk att komma åt hans patientdata eller receptdata i Sverige. På universitetssidan så ska man kunna använda akademiska, alltså studieresultat eller examen eller vad vi har för någonting i kommunikation med andra universitet eller även om jag till exempel ska utsöka jobb. Att jag ska kunna skicka med en kvalitetssäkrad uppgift om mina examina till min blivande arbetsgivare där jag söker jobbet. Business Registry, där är det väldigt mycket handlar om att hur identifierar vi juridiska personer? Och vad är för befogenheter? Och då är det ju motsvarigheten till Bolagsverket i de olika länderna som får stå för den informationen i allmänhet. Och på e-banking-sidan, att öppna ett bankkonto med en vanlig legitimation över gränserna, alltså från ett annat land. Att logga in i sin e-bank och att hantera e-fakturer på ett gemensamt sätt där jag inte måste ha proprietära lösningar i botten. Ja, den där trodde jag att jag tagit bort för jag hade inte tid med den. EU-kommissionen har Stork som en av pusselbitarna här i den här. Man har ett antal andra liknande projekt som tutar och går och alla de levererar byggblock. Stork levererar byggstenen att identifiera fysiska personer i Stork 1 och i Stork 2 då juridiska personer och andra frågor. Peppol, e-handelspiloten, levererar signaturtjänster, levererar även transportsätt av information och så vidare. På det sättet så bygger man upp ett antal olika byggblock som ska kunna skapa en gemensam identifierings- och autentiseringsmodell i Europa för, och även signatur. Då. Stork har vi just pratat om där vi i Stork 1 klarade av fysiska personer, Stork 2 klarar representanter för juridiska personer eller juridiska personer, det finns ju sådana certifikat. Men där vi även ska klara att se om det går att koppla in IDM-lösningar från sektorslösningar. Vi hörde om en alldeles nyss, inte vet jag om det går. Men vi ska inte låsa upp oss till de befintliga offentliga lösningarna utan se om vi kan få mer näringslivslösningar också. Så mina bilder var med ändra storlek här. PowerPoint är lite så här. Det är en Apple vi köpte, det är därför. Texten ändrade storlek här. Det är inte riktigt kompatibelt. Svenska modellen har ni sett förut här hur det ska fungera med framtida svenska e-legitimation. Men nu har vi det här projektet som e-legitimationsnämnden delegerar svensk representation till Stockholms universitet, datasystemvetenskapsinstitutionen. De kommer representera Sverige i det här projektet på uppdrag eller på delegation från e-legitimationsnämnden. Vi kör de här piloterna och vi har även andra intressenter, Bolagsverket, Skatteverket, Tillväxtverk som är väldigt sugna, inte minst på den där business registry-sidan men även på andra delar av det här. Och det här ska kicka igång om cirka en månad. Steg 2 är Stork 2 alltså. Det var vad jag ville berätta. Tack.